Vi får se. Ja, vi får se. Spännande om de hunnit kasta sig runt halsen. Far och son. Uno Mark. Ja. Och nu samarbetar ni musikaliskt. Du har gjort ett tag. Ja, några år nu faktiskt. Berätta, du producerar du? Jag producerar, skriver och nu sjunger jag ju för första gången också. Så att det började med för några år sedan. Av en slump egentligen, att jag började med musik. Det är inte någonting jag har hållit på med så länge egentligen. Men han har det i generna, det måste ju vara så. Det kan, då. Ja, det har varit intressant. Det har gått så otroligt fort att få följa det. Jag har ju lärt honom en del, nu lär han mig. Så att... Men hur lika är ni? Man brukar säga att äpplet faller inte långt från trädet eller äpplet faller inte långt från päronträdet. Ja. Är ni lika, skulle ni säga det? Det är väl musiken som är länken mellan oss. Sen är vi väl väldigt olika annars. Det är kreativa, det är kreativiteten kanske. Lik mamma lite grann. Är Mark lik mamma? Ja, lite. Ja, det är nog både och, tror jag. Alltså, om du skulle säga pappas styrkor, vad skulle du säga då? Oj. Oj. Jag kanske skulle tänkt på det innan, men jag vet, jag får ge det 5 minuter och fundera lite. Hans styrka då? Ungdomen? Ja, man blir avundsjuk. Du är inte så gammal. Liksom. Nej, men han är en väldigt... Vad han än gör så blir han duktig på det. Mm. Så om han blir intresserad av någonting så blir det bra. Liksom. Det är riktigt bra. Jag tänkte kolla lite på era likheter och så vill jag veta vem av er som är något mest. Är ni med? Ja. Vem är bäst matlagare? Pappa. Det är pappa? Ja, det är, det är han. Och jag är ändå värdelös. Det säger allt. Vem är bäst trädgårdsarbetare? Oj, ja, det är nog också pappa. Jag har ingen trädgård faktiskt. Nej, men det måste vara jag. Ja, men du tycker om att vara i trädgården, eller hur? Jag tycker om att vara i trädgården. Vem är starkast? Ja, det är ju Mark. Ja, det får jag väl ändå säga. Det måste det ju vara. Om du kommer trea i EM i karate. Ja, visst. Vem är mest fåfäng? Det är ju ganska lika, tror jag. Ja, det tror jag. Ja. Vi är lika snygga. Måste bara få kolla en sak, för du har varit här en gång och sagt att du har en fantastisk reaktionsförmåga. Vem av er har bäst reaktionsförmåga? Oj. Titta! Det var bra på båda. Vad härligt. Okej, då ska vi få höra nyskriven julmusik med nästa akt. Men nu ska vi faktiskt ta och spela treans bingo.